Ja, Transportstyrelsen vill ha tuffare tag mot personer ute i trafiken som lider av sjukdomar som kan medföra trafikfara. Mm. Till exempel kanske man tänker på 55 000 personer som varje år drabbas av stroke eller demenssjukdomar som ju påverkar förmågan att köra. Ja, men det är rätt få. Det är knappt 9 000 personer som blir av med körkortet av medicinska skäl per år. Och vi har med oss Staffan Widert som är generaldirektör i Transportstyrelsen och Kristina Tallberg som är förste vice ordförande för PRO. Välkomna båda två. Ja, vad anser du för övrigt om idén med lite tuffare tag? Jag tycker att det här är en allvarlig fråga naturligtvis, men det är ju första hand en fråga för läkare eftersom det är medicinsk bedömning som ska göras i varje enskilt fall. Ja. Så jag tycker att det är väldigt mycket att det är läkarna som bollen ligger hos. Sen kräver vi från PRO till exempel att alla som är pensionärer ska ha var tredje år en hälsokontroll, hälsosamtal och sen efter 75 år varje år. Och då tror vi också att man kan fånga upp väldigt mycket av det här när man ser att man inte att ska fortsätta att köra bil helt enkelt. Samma sak är det här med läkemedelskontroller, för det är ju också en bit som kan inverka genom att det är läkemedel som inte går ihop helt enkelt och som gör att det är olämpligt. Och sen naturligtvis när man drabbas av en sjukdom, då ska man naturligtvis utan läkaren få reda på varför jag är olämplig att säger, köra bil. Så är det ju idag egentligen. Läkare har ju anmälningsplikt om man tycker att en person är olämplig som bilförare. Ja. Men det funkar inte va? Det fungerar väl också, men sen tror jag också att det fungerar ganska mycket som stod i den här artikeln som jag läste om, att det är ju så att väldigt många som är äldre tillsammans med sina anhöriga kommer överens om att jag slutar att köra bil för att jag är inte riktigt säker som bilförare. Och då behöver det inte bli det här att det är läkaren eller att det kommer till Transportstyrelsen att man drar in ditt körkort, utan du lämnar det åt sidan och du säljer bilen. Eller hur stort är det här problemet, Staffan, egentligen? Alltså det är ju, som ni sa, väldigt få som blir rapporterade eller anmälda av läkarna. Och jag tror också att det fungerar så att läkarna väldigt ofta säger till patienten att låt bli och kör, och patienten följer det. Men ändå är det för många som kör som inte borde köra. Jag tror att många anhöriga har varit med om att ha äldre sjuka släktingar som man själv ser inte riktigt borde köra, och sen ser man hur svårt det är att föra den här diskussionen. Jag tror att väldigt många vill ha samhällets stöd i att få hjälp, att läkaren hjälper till med det här rapporteringen för att man ska lösa det problemet. Mm. Men kan man se det här problemet också i olycksstatistiken? Det är väldigt dåligt med undersökningar om det här. Det finns australiensiska undersökningar som säger att kanske 15% av alla som omkommer i trafiken har gjort det på grund av sjukdom. Men det finns egentligen inga svenska data och väldigt lite andra undersökningar. Men vi vet ju att det är ett problem, även om vi inte vet exakta storleken. Kan man tänka sig en, alltså någonstans i ålderstrappan så är det naturligtvis direkt olämpligt att köra bil? Eller kan man inte säga 100 år skulle man kunna säga? Nej, det kan man inte säga. Kan ju vara så att en 100-åring är hur pigg som helst, alltså mycket piggare än en 65-åring. Och kör bil alldeles utmärkt. Nej, men kör bil alldeles utmärkt. Utan det handlar ju om att om du drabbas av olika sjukdomar som nedsätter din förmåga att köra bil. Och det kan ju komma i olika åldrar. Du kan vara ganska ung också när du inte ska köra bil längre på grund av en sjukdom. Men jag tror att det är viktigt det här, för att det är ju också svårt för anhöriga att... De ser ju oftast, man känner sin man eller maka eller man och ser att det här funkar inte. Och det är svårt ibland att föra, alltså man behöver ha den här hjälpen. Och då är läkaren en auktoritet på det här området. Men det gäller också för läkarna att väldigt noga förklara vad den här sjukdomen eller den här minskade funktionen innebär som gör att du inte kan köra bil längre. Och då tror jag att man får en lättare situation helt enkelt. Men jag tänker på i ökade åldern, det är klart en 100-åring, men man får ju också nedsatt så att säga reaktionsförmåga och lite hörsel och syn som är bara helt normalt med åldern. Ja. Men tittar man i statistiken så är inte gamla överrepresenterade. Alltså det är unga grabbar, riskgruppen är unga grabbar. Ja. Det är helt klart att det är på det sättet. Ja. Utan
Och vi tycker väl också att ha obligatoriska läkarundersökningar som man har i en del länder efter en viss ålder, det är inte heller riktigt bra användning av samhällets resurser. Då lägger man ner massa resurser på att undersöka friska människor för att de ska ha kvar körkortet. Vi tror att den här modellen där läkarna griper in när det finns problem egentligen är bättre. Skulle det minska olycksstatistiken mer då om man höjde körkortsåldern för unga pojkar då till 25 till exempel? Ja, det skulle det nog i och för sig, men sen, alltså det här är ju väldigt komplicerat, för att en del i det här är ju att du är osäker innan du har tillräckligt med erfarenhet, ja. Och då hjälper det inte att flytta upp åldern. En annan del är att du har sämre omdöme när du är yngre. Ja, typ 90%. Så här, vi tror väl inte att det är lösningen på några problem att höja körkortsåldern precis, utan det handlar ju väldigt mycket om att förbättra utbildning, se till att man är mer medveten om riskerna. Sen ska man inte glömma att bilarna kommer hjälpa till väldigt mycket den tekniska utvecklingen i framtiden. Det händer otroligt mycket. En del av det här vi pratar om, människor som blir av med körkortet för att de plötsligt kan förlora medvetandet, som är en del diabetes och epilepsi och sånt. Då kommer bilarna mycket snart kunna gripa in och ta hand om den situationen. Och då behöver man inte längre dra in körkortet bara för att man har en lite förhöjd risk för de här åkommorna. Så småningom blir bilarna helt självkörande och då är det en akademisk fråga överhuvudtaget med körkort. Så att det händer väldigt mycket som kommer att underlätta det här i framtiden. Ja, du har ju också det här med att till exempel då när det gäller syn så har vi ju helt andra möjligheter med, jag menar, tidigare med starroperationer och allting. Du har operationstekniker som gör att du ser ju mycket bättre än vad du gjorde tidigare efter att du har gått igenom till exempel starroperationer. Tidigare var ju det ett stort problem som gjorde att många var ju naturligtvis olämpliga att få det här. Men det vi gör i PRO, vi jobbar ju med det här med trafiksäkerhet. Och vi har trafiksäkerhetsombud ute i våra föreningar. Och det här är ju frågor som också diskuteras. Och vi kan ju gärna se till att man diskuterar. För vi tycker ju att man ska ha det här med läkarkontakter. Och att man med sin läkare diskuterar helt enkelt. Då har vi förstått den här biten. Ja. Tack så hemskt mycket för att ni kom hit. Hur tycker du? Du kommer vara på topp som bilförare hela livet, här en känsla, Stefan. Ja, det tror jag. Utifrån din egen bedömning. Exakt. Det är ju mest det handlar om. Ja.